Magdalena Andersson, plastpåseskatten kommer jag inte ihåg om det var ni eller vi som var för. Men nu ska den bort. Men frågan är, ska vi bli medlemmar i euron? Tack, Magdalena Andersson. Herr talman, jag minns. Jag satt i förhandlingsrummet. Det var en väldigt viktig fråga för Liberalerna. Men det är väl den minsta av hjärtefrågor där Liberalerna har fått vika sig för Sverigedemokraterna.